Ja, Vilket kaos hemma hos Michaela och Robert. Och Inte konstigt att de inte mådde så bra. Och Robert som då har berättat här att han hamnade i en djup depression. Och Michaela, det gjorde väl du med? skulle jag säga. Mm. Ja. Ni var båda i depression, mm. med två små barn. Egil Linge, du har suttit här bredvid och lyssnat på den här historien. och berättelsen. Det låter nästan omänskligt mm. tufft. Ja, det är en, det, naturligtvis jättetuff situation. Och... Man får ju lite känslan också att det har blivit nästan tuffare att bli föräldrar idag om man jämfört med tidigare. För det är så, tycker jag, väldigt uppsåsat runt. Alltifrån graviditeter och framåt och så stora förväntningar och vad man får göra och vad man inte får göra. Där det, jag tror att media bidrar väldigt mycket till det här. Man kan läsa om allting, allting som kan hända och ske vid en förlossning. Alltså det här, här är ju allvarliga saker som faktiskt Sen här är det ju händer. Allvarliga saker också. Som Men jag att det, det finns ju en uppbyggnadsfas mm. på, på olika sätt i det här. Och Det är ju nästan också bestämt i förväg hur vi ska känna när barnet kommer. Mm. Och Om då sådana här saker händer, och så kanske man inte känner på det sättet då blir det ju helt fel. Mm. Du har ju eh, arbetat väldigt mycket och skrivit om och pratat om anknytningsteorin mm. vikten av hur man knyter an eh, mor och barn, kanske i första hand, men också pappa och barn. Mm. Eh, här har det uppstått revor. Jag tror det var du som sa det, Mikael, Det är ett bra uttryck. tycker jag. Hur, hur läker man det, eller lagar man det? Så det är ju, våra system att knyta an är ju helt fantastiska. De, vi kommer att kompensera det här. så Har vi missat... Vi säger att vi har varit nedstämda de första veckorna eller första månaderna så kommer vi på olika sätt ta igen det här. Och både, ba barn och ja, både barn och föräldrar? Ja. Och föräldrar. Och också som ni berättar att er dotter skrek väldigt mycket. så skulle man ju kunna också tänka att det är ju ett sätt att... Hallå, här finns jag. Varför är ni inte här? Riktigt på det sättet. Mm. Barnet, det, det, liksom bindningen är ju inte bara från förälder till barnet, utan det är också från barnet till föräldern. Så det ska man inte oroa sig för. Det finns alltså väldigt gott om tid egentligen att kompensera och knyta an, om man är medveten om det här. För det det, det, det handlar om, det är ju att man som förälder måste vara tillgänglig. Att eh, vara uppmärksam, se barnet. Eh, kommentera barnets känslor. Eh, det orkar man nog inte i det där kaoset. Nej, inte det kaoset, men Utan efter, när det släpper. Mm. Liksom, för det så finns ju, du har ingenativ. skrivit en bok eh, som är för barnen mm. och framförallt för eh, ditt, er, äldsta, ett äldsta barn, kanske, eller för båda. Ja. Eh, Gabriel, som är två och ett halvt år idag, han är lite för liten för att läsa en. Men han blev ju jättearg på ja, blev... sin lilla syster som förstörde allting. Ja, för mm. han fick ju vänta. Mm. Han fick ju ingen uppmärksamhet av mamma ja. alls. Hur gör man där? För Det är ju en tuff start även för äldre barnet. Ja, det, det kan ju bli en konkurrens. Och kanske, nu är det så lite åldersskillnad, och det, det kanske påverkar. Men jag tänker barn som har fått vara ensam barn och så kommer någon annan... Och, vad händer? Liksom, föräldrarna bara försvinner i deras kanske, värld. Så är det ju jättetufft. Och det, det här det kommer människor många gånger tillbaka till, liksom också som vuxna. Att Det var någonting som hände där när min bror föddes, eller syster föddes. Liksom, att Livet blev annorlunda. Mm. Men allt detta kan man reparera? Det eh, finns ju Just att Det är ömsesidigt. Barnet kommer att göra sitt jobb att reparera. Och är föräldern medveten om det finns det ju jättemycket att göra. Det här. Mm. det här att män drabbas av... Eh... Förlossningsdepression, i det här fallet en djup depression. Mm. Det är vanligt, men ändå väldigt ovanligt, att man pratar om det. Eller att män men det är inte pratar uppmärksammat. Om... på Nej. det sättet. Eh, sen, sen vet jag inte om man ska kalla det för förlossningsdepression. Eh, belastningsdepression, ska jag kalla det. Mm. Mm. Därför förlossningsdepression, det blir lite missvisande därför, eftersom man inte förlöser. På något sätt. Men det är ju precis som Robert berättar. här, det är ju så Många saker som blir belastande. och Vi kan säga att... Man, man, det här handlar ju om hur sårbara vi är som människor. Och Vår sårbarhet kan ju vara högre eller den kan vara lägre. I vissa situationer i livet kan vi ju vara mer sårbara. Och jag tror I situationer där vi väntar barn så är vi mer sårbara, vi är mer sensitiva. Vi vet att det kommer att bli en förändring. Och här om då... det blir händer jobbiga saker, som att du får till exempel med det första barnet eller får din infarkt med andra barnet mm. så ökar det sårbarheten. Och Då är det saker som man kanske i andra fall skulle ha kunnat klara av ganska bra. De blir jättetunga. Alltså. Mm. Borde man, man vara mer uppmärksam på att fånga upp Papporna. För, för du ville ju inte prata med någon. Nej. Du skulle bita ihop. och Du var på en manlig arbetsplats där man heller inte pratar om såna här saker. Nej, precis. Ja. Det, det är ju som Robert berättar. Man kan vara deprimerad utan att vara medveten om det själv. Mm. Det är ju ganska vanligt när jag intervjuar män att jag som terapeut upplever att de är deprimerade. Mm. Så frågar jag är du deppig? Nej, Varför ska jag vara deppiga. – Men Du ser så ledsen ut. och så här. Vad, kanske jag frågar dem vad säger att du inte är deprimerad? Nej, men jag har inga tankar på att ta livet av mig och jag jobbar fulltid. Så De ser inte alltid det här. Och Då är det väldigt bra att ha här självskattningsskalor som du mm. fick fylla i, e, för då får man ett annat svar. Mm. Man kanske inte ser det i intervjun, men när de skattar sig själva så ser man ett mönster kanske att man är mer är deprimerad det... än man märker, eller märker av själv. Sen är det ju sorgligt att se statistiskt att många skiljer sig just under de här småbarnsåren för att förväntningarna kanske var för höga och man klarar inte av sin relation. Ja. Nu har ni haft en bra relation i botten och klarade det. Mm. Men, men det märker ju du också. Ja, det, det finns ju många punkter som är sårbara. Man har ju sett också en koppling vid förlossningsdepressioner att har man varit deprimerad tidigare i livet så är det större risk att man blir för en förlossningsdepression. Så det är ju inte bara själva situationen. Det här handlar ju också om hur våra liv har sett ut tidigare. Vad, vi bär för, vad kan man för ta för nytta av det? Då? Ja, vi kan veta att vi är sårbara. Vi vet det kanske. Och då kan man ju förbereda sig. Man kanske kan hantera situationen på annat, annat sätt. Man kanske kan gå och prata med också mannen innan förlossningen eller innan barnet ska komma. Det finns ju olika åtgärder. man kan För det är göra. klart Efter din hjärtinfarkt där, så skulle du kanske... Ha, ja. ni två skulle ha pratat om hur sen fixar vi det här? nu Då mm. så, så kanske det hade blivit ja, tydligare. Du hade kanske Precis. vågat berätta mer hur du mådde. Tänker jag. Precis. Nej, det hade nog varit svårt, tror jag, just i det läget. Det hade jag inte gjort. Nej, jag Då var det Mikaela som var det. Ja, det var ju som fokus på henne. Och... Mm. Just vid det tillfället så mådde jag fortfarande bra. Om man säger. Jag började inte egentligen dala förrän Nej. hon kom. Okay. Sen finns det ju idag för mammor speciella såna här skalor man kan fylla i kanske 6–8 veckor ut efter förlossningen så att man kan ha en koll om man har kommit in. Kanske en den heter EPDS heter den här skalan. Och det är en väldigt bra skala, för där kan man också gå in och diskutera runt de här olika sakerna man fyller i och få en bild utav. En sån skala finns inte för män, därför man har inte kopplat ihop det direkt till förlossning, mm. utan då finns det vanliga, vill säga klassiska depressionsskalor mm. som man fyller i. Mm. Ska ni skaffa fler barn? Nej. nej. <laughs> ni har två fina barn som är här ja, ute. Varför inte två, det? Två, jag fiskar upp <laughs> <sina> barn <till>. <laughs> <laughs> Men eh, ni har varit jättebra som har kommit hit och berättat om era erfarenheter. För, du har börjat prata på jobbet, har jag förstått, ja. med de män som finns där. och Det visar sig att du inte är ensam. Nej. Det kommer ju fram en efter en. egentligen och mm, säger att ja. de också har haft det jobbet så att jag är absolut inte ensam. Bra att lätta på trycket att prata. Mm. Mm. Ta hjälp, som vi brukar säga här, så att man inte hamnar i för långt ner, för djupt, mm. så att det inte går att komma upp. Tack för att ni kom hit. Tack så Tack. Mycket.